Ukraina har förstört den strategiskt viktiga bron vid Glushkovo över floden Sejm och fortsätter därmed sitt intrång i ryska Kurskregionen. Ryska tjänstemän har enligt BBC sagt att attacken har stängt av en viktig del av distriktet. Bron är den största av tre broar över floden Sejm och om Ukraina lyckas förstöra också dem riskerar enligt uppgift 700 ryska soldater att stängas in söder om floden. Även de två mindre byråerna ska ha utsatts för attacker, men det finns inga bekräftade uppgifter om även de har förstörts. Ukrainas president Volodymyr Zelensky säger enligt Sky News att attacken stärker Ukrainas positioner i Kursk.